Hästbyte. Här kommer en liten prospekt som jag såg på. Jag var cruiser där över Atlantis. Elaka raggar. Röjde. Så jag kört in i halsen uppåt efter det. Psycho-crusha! Nej, du syftade en psycho-crusha ditåt och sen hade du chargat ner ett uppåt och sen gör du psycho-crusha uppåt och åker en skärm. Ja, precis. Om jag misslyckas med 4 faser av dem, då dör jag för alltid. Fan, vilket hårt spel alltså. Det är kallat tans. Det är tans, inte tans, inte tans, inte tans, inte fokus. Det är det bara. Vad är det fokus är? Du är tans bakom. Först den kyroken, sen så ville jag göra min andra och började kyroken när jag kom in. Thank you.
Det borde farmakolla kolten det som har koll. Det borde farmakolla kolten det som har koll. Vad har man lagt 8 på gång? I'm so alone. Yes, I'm so alone. 4, 5. Ja. Det är fan vad jag säger. Som sagt. And the award goes to Mr. Harsh Ola Park. Ja, men det är det. Det är bara för att då är man ambitiös. Då är man ambitiös så. Pig and drool. Jag ska bara springa på det. Jag bara äger hela sjukhuset. Jag bara, no! Jag bara, yes! Så ser man rolig bort i fjärran. Oh! Tack, Jimmy, kom back up! Breden, deluxe-reden, på volym 8.
Okay. Seek and destroy. Bum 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 bum. Riktigt gott att rekordet spelat den mest gången på gitarren efter varandra. 215 600. Livstid. Så jag tänkte inte såhär. Jag visste att jag skulle dö, men det är bara, fuck it, jag tror att det är en äcklig animation. Yeah.
What's the ship? Mm-hmm. Robust fat, is it? New.